Jag kan inte lätta det. Ja. Nu var ni. Vilket papper. Du får pommesen här, varsågod. Nu är de varma. Tappa nu inte den där bilen. Min nya bil. Vi har städdag idag istället. Och jag tog med Bonnie på det. Så vi håller på att städa nu. Eller Bonnie håller på och leker. Och jag ska städa. Jag har inte så jättemycket att städa. För att min box är rätt fin. Så att jag ska bara så här putsa lite. Och här blir det alltid skitet. Runt matdelen. Och sen ska jag liksom fixa lite. Dona lite. Sen ska vi bli bjudna på lunch. Ja. Så det blir en supermysig dag. Så jag tänker att ni ska få hänga på. Och ja. Hänga på mig idag. Mig och Bonnie idag. Jag vill läsa. Men gör det. Jag vill läsa. Kör bort. Snyggt. Nej men mamma, kan jag gå hem? Du fixar detta. Fixar du det här själv? Så går mamma. Du städar? Nej. Okej. Okay. Mamma, tycker du att följa med mig? Ska jag vara med dig? Ja. Ja. Jag tycker du gör det jättebra. Proffs, du städar. Oj, jag måste... Nej, ännu mer. Så. Då hämtar mamma en till då. Nu hämtar mamma en till här. Så kan mamma också göra lite. Nej men du måste krama ur den. Ja. Men det är ju just nu. God morgon här. Det är måndag idag. Och jag avslutade ingenting igår. Så jag tänker att vi hoppar på dagens vlogg nu. Så ja. Vi ska åka till veterinären. Klockan är 8 snart. 48 i morgon. Och. Multitasker. Så jag kan göra det här. Vi ska till veterinären i alla fall. Maiko. Återbesök. Så får vi se om han mår lite bättre idag. Jag hoppas det. Han har ju skuttat och hoppat i hagen, så att man vill ju ändå hoppas att han mår bättre. Men vi får se. Jag har som vanligt en dålig magkänsla. Nej, inte dålig. Det är lite så här, och den är oklar denna gången. Känns lite så här, jag vet inte. Förstår ni vad jag menar då? Men, oh. Vad är det här? Men det är kallt i alla fall. Det är, men, nej, vi skiter i det. Det är kallt i alla fall. Det är 8-10 grader. Så nu kom hösten väldigt snabbt. Så det blir täcke då i transporten. Åh, herregud. Ska vi se hur det här går.
Härligt, man blev så skiten. Jag har ju ingen hästtransport och jag sålde ju min när jag blev gravid. Så jag har ju inte haft någon nu. Det är någonting som är jättejobbigt. För man får hela tiden vara beroende av någon annan. Vilket jag hatar. Och jag känner nu efter det här så nu ska jag faktiskt ta mig och köpa mig en egen. Så nu ska jag jobba stenhårt så att jag kan köpa mig en egen. För det här är jag så himla trött på nu. Vi lånade en förra gången. Men han hörde av sig nu igår och sa att den är sönder. Så vi får hyra någon annan. Så då fick vi typ rena paniken och bara, vad ska vi göra nu? Men det löste sig i alla fall. Kalle fick åka igår eftermiddag och hämta den här transporten. Så det löste sig som tur var. Men det är påfrestande detta måste jag säga. Ja, så nu är nästa mål att vi ska hitta en transport. Så om det är någon som har en transport till salu så hit me up. Inte för dyr då. För, ja. Och gärna en buggy. Så, ja. Hästarna står och äter frulle. Så, ja. Det var jättemysigt igår i alla fall. När vi hade sån städdag. Bonny var här och lekte. Vi städade. Lunchade. Ja. Det var kul. Det var mysigt. Tjenare. Jag vet inte riktigt hur han har sovit, men han har liksom spånpellet i hela ansiktet. Det har du. Hallå. Jag har i alla fall gjort hörpåsar, jag har gjort maten och nu så ska jag bara mocka. Jag har hämtat ner grejerna också från loftet. Så allt är typ ishfärdigt, det är bara han som ska göra sig i ordning och mockning då. Och fylla vatten också. Ja. Så det är bara, det går så fort att göra grejerna. Det är helt sjukt. Men han är ju smutsig. Jag hade egentligen velat tvätta honom igår. Men jag hann inte göra det igår. För jag visste inte om jag skulle få ledigt från jobbet eller inte. Så det var lite så oklart. Så att jag blev väldigt stressad på eftermiddagen. Men ja, du får vara lite smutsig idag. Ja. Du får köra en snabb, bra ryktning istället. Det blir nog bra. Hej gubben, nu åker vi. Köpte lite frukost nu, en macka och så lite Coca-Cola och en liten muffins. Färdkost.
han fick ingen metakam nu. Kan jag bara gå dit? Lite plätt. Så är ni uppe på loftet nu och ska lämna transportskydden. Ja. Vad ska jag säga? Det är... Jag vet inte. Jag känner mig tom. Jag vet inte riktigt vad jag ska känna riktigt. Han är behandlad igen. Och om inte det här går vägen nu så kommer vi att få MR runt på honom. Jag vet inte om det syns att jag grinar som en jävla idiot. Åh, gud. Jag vet inte. Jag vet liksom inte typ hur det är att må bra längre. För att det kommer bara sånt här. Hela det året alltså. Det är bara så orättvist. Det är det jag känner. Det är så orättvist. Jag vet inte vad jag gör för fel. Jag vet inte. Men ja. Så det blir ju ingen ridning på ett bra tag nu. Det är bara att glömma. Ridning. Det är här man bara önskar att man hade pengar. Så man kunde köpa sig en till häst. Så att jag tror att det inte hade tagits lika hårt. Förstår ni vad jag menar då? Jag står ju nu liksom och har typ knappt ridit på hela sommaren. Och allt det här på grund av en sadel. Alltså... Jag vet inte vad jag ska säga. Men nu. Jag vill bara hem och dra täcket över huvudet. Men så kan man inte det. För att man har allt annat som man ska göra. Ja. Så som ni förstår så är det inte jättebra just nu. Så. Jag vet inte vad jag hade förväntat mig annars. Eller så. Och som vanligt. Så, hej då gubben. Står du. Gott här. Syns imorgon då. Förberett påsar. Så. Hej då. Hej hörni. Jag är hemma nu. Och ja, tänkte bara typ avsluta denna vloggen. Jag. Ja, jag vet egentligen inte vad jag ska säga. Jag vet egentligen inte heller vad jag hade förväntat mig idag. På något sätt så kändes det väl ändå som att han var. Mer okej. Men det var han ju inte. Veterinären tyckte att han såg lite bättre ut. Men jag vet helt ärligt inte. Jag vet faktiskt inte. Vad jag känner. Jag känner mig jätteledsen. Ja. Jag känner mig jätteledsen. Jag vet inte.
Jag vet inte faktiskt vad jag... Det, ja, jag vet inte. Det känns bara som att just nu så vill jag bara slänga in handduken och sluta med hästar, helt ärligt. Alltså, det här är verkligen inte roligt längre nu. Jag... ja, vad ska man säga? Vad ska man säga? Alltså, det... jag känner mig så tom, så ensam och tom. Jag vet inte. Men det gör jag inte. Men ja. Men så är det. Det är bara att kavla upp armarna igen. Det är ju det. Jag ska tillbaka om 2 veckor igen. Så väldigt tacksam för hjälpen jag får i stallet i alla fall. Vilka människor. Jättetacksam. Men han har i alla fall boxfilen nu. Idag, imorgon. Sen så får han gå ut i liten hage. Så jag tänker att jag ska dela av hans hage faktiskt lite. Så att han slipper stå i en grushage. Så han får gå och kanske käka lite gräs i alla fall. Så ja, får vi se vad som händer. Gud, jag vet liksom inte vad jag säger. Jag känner bara så här, det är liksom inte typ roligt att lägga upp på sociala medier längre, för att det känns som att jag bara är typ bitter och ledsen, och ja, ni förstår vad jag menar. Men samtidigt så här, det är så här mitt liv är. Det är typ bara så här mitt liv är hela tiden. Och det är så här, de flesta mediumen som jag typ har pratat med har sagt liksom att så här, det vänder, det kommer vända, du kommer må så bra, och det kommer liksom, du kommer inte behöva oroa dig och typ om pengar och sådär. Men ja, när då? När då? Ja, jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Så tack för att ni kollade på den här vloggen. Om ni har kollat hela vägen hit. Så ja, syns vi väl i nästa video.